När det gäller chip, då ställer vi en smalare stans för att det ska kännas bekvämt. Vi går längst ner på greppet för att komma så nära bollen som möjligt. För ju närmare bollen vi är, desto bättre känsla får vi. Vi flyttar bollen bakåt i stansen, det vill säga innanför höger häl. Och det gör vi bara för att vi vill, när klubban kommer och träffar bollen, så ska klubban komma ner och träffa bollen först. Och så studsar bollen iväg och rullar. Vi vill inte att klubban ska komma ner i gräset före, för då kommer vi träffa mitt på. Då blir det bara en vanlig topp som rullar iväg. Och när vi nu gör det här chipslaget så bibehåller vi tyngden hela tiden på vänster fot. Så när jag slår så pendlar jag bak, fram och träffar bollen den vägen. Det vi gör också för att låsa handlederna, för när vi chippar ska vi ha helt stela handleder, så skjuter vi fram handlederna lite mot vänster knä så här. Och genom att skjuta fram dem så kommer vi ha mycket lättare att ha helt stela handleder när vi gör vår pendelrörelse. Och kom ihåg, en chip, det är stela handleder och pendla med armar. Armarna som leder chipslaget. Sikte, så brukar jag säga så här, har klubban vinkelrätt mot mål. Men stå gärna lite öppet med fötterna, så vi siktar lite vänster med fötterna. Bara för att kunna pendla ut mot mål när vi slår chippen. Vi pendlar bak och fram. Och bollen flyger och rullar. Tyngd på vänster, bollen bak mot höger, stela handleder. Sen är det bara att chippa iväg bollen. Och du, vi ses på Foregreen. Ragnhild? Ja? Du glömde kratta. Åh. Man måste alltid kratta efter sig i en bunker också. Du får inga pliktslag, men man måste alltid kratta. Du ska behandla eller du ska lämna bunkern i ett sånt skick som du själv vill hitta den i. Okej? Då kör vi. Så, här är krattan. Hallå? Ja. Nej, jag skojar.